Hejsan allihopa och varmt välkomna tillbaka till Mikaelas viktresa. Idag tänkte jag göra en till uppdaterad matrutin eftersom jag har tänkt om lite och som sagt, jag har uppdaterat lite vad jag ska äta framöver helt enkelt. Så jag tänkte att jag kan sammanfatta allt i videoformat för de som vill veta lite mer utförligt än det jag skrev på Instagram. Innan vi börjar, glöm inte att prenumerera på kanalen och glöm inte att följa mig på Instagram. Okej, igår var det vägning för vecka 11 och jag har nu på 11 veckor gått ner 18 kilo. Och även igår så satte jag ett litet delmål, eller en utmaning, delmål var jag. Men jag har en liten utmaning nu som jag ska hålla på med i 3 månader. Så, från 21 mars till 21 juni, alltså midsommarveckan. Så det är min utmaning som jag kallar för mot sommarformen. Och vad är tanken där då? Jo, det är 13 veckor som det här ska hålla på. Och mitt mål är att gå ner i snitt 1,1 kilo i veckan fram tills dess. Och varför jag säger snitt, för att kroppen är ingen robot och jag kan inte bestämma att varje vecka ska du gå ner 1,1 kilo. Någon vecka kanske det blir 1,3 kilo, någon vecka det kanske blir bara 900 gram. Så det är ett snitt. Så jag ska försöka gå ner 14,4 kilo fram till midsommar då. Och det ska ju då bli min sommarform och sen kanske jag ska ta det lite lugnt resten av sommaren. Och skala av de sista 10 kilorna under hösten. För att jag har ju satt det här fram till 24 december. Då jag ska nå min målvikt. Så lite om den utmaningen. Träningen förblir i stort sett detsamma. Så där finns det inte så mycket att säga till om. Men maten har jag gjort en liten förändring på. Och jag ska förklara alldeles strax vad som är förändrat. Och varför jag har gjort den förändringen. Självklart så är det fortfarande förbud med alla de här sakerna. Som ni ser på bilden här. Och jag håller mig fortfarande borta från sötningsmedlet. Jag trillade dit för ett par dagar sedan på en Cola Zero. Låter kanske lite fjantigt för någon, men eftersom jag har sagt att jag inte ska äta sötningsmedel så känner jag liksom att jag har trillat dit. Om jag äter eller dricker någonting med sötningsmedel, så jag har börjat räkna om. För att jag räknar ju dagar, vilket jag tycker motiverar en ganska mycket när man ser hur många dagar man har varit utan socker eller utan alkohol, utan sötningsmedel. Så ja, ni fattar. Så alla de sakerna gäller fortfarande och självklart så gäller ju även alkoholförbudet. Jag vet inte om man ska kalla det för det, för att jag har ju inte varit en sugen på alkohol, så det är liksom inget stort att tänka på. Men sen så blir det en del andra förändringar och jag vet inte riktigt hur länge jag ska hålla dem. Alltså utmaningen är ju 13 veckor och det här ska jag i alla fall hålla en månad kanske, så att jag verkligen får se om det ger resultat eller inte. Och då undrar ni säkert vad för resultat jag menar. För att jag har gått ner väldigt bra under hela den här tiden. Snittet ligger på 1 kilo 640 gram per vecka fortfarande. Men det är inte bara vågrelaterat. Utan det finns andra orsaker till den här förändringen också. Och det första jag har valt att förändra i min kost med en stor sorg i mitt hjärta är att jag har valt att ta bort frukt. Och jag har ju varit den som har predikat för mycket frukt och jag har sagt att frukt är väldigt bra när man är sockersugen, ta en frukt. Men det jag har märkt nu, jag har snart varit utan socker i 3 månader, men mitt sockersug kan fortfarande vara lika illa som dag 1. Inte alla dagar, men ibland så har jag fruktansvärt sockersug. Frukt bidrar till att man blir sockersugen eftersom det är en hel del fruktsocker i frukt och i kroppen så omvandlas den till vanligt socker i stort sett. Så jag börjar fundera om det är kanske frukten som spökar
eftersom jag har ätit ganska mycket frukt under hela den här tiden. Det är inget som har påverkat min viktminskning och det är inte därför jag gör det, utan för att jag vill bli kvitt mitt sockersug. Så jag tar bort frukt, men jag behåller bär. Men det kommer jag äta sparsamt. Så det är bara till lunch då jag i stort sett varje dag äter yoghurt, müsli och bär. Mina mellanmål kommer från och med nu bli ägg, tror jag. Ett kokt ägg. Förut tog jag ett äpple eller en banan. Nu får jag välja något annat. Så är jag hungrig mellan måltiderna så får jag ta ett ägg helt enkelt. För att jag måste ha någonting istället för frukten då, ifall jag blir jättehungrig. Så jag får ju se hur det här går och jag lovar att jag ska dela med mig av erfarenheterna. Nu har jag faktiskt varit utan frukt 2 dagar och det känns bra. Speciellt igår kände jag åt lite mer kolhydrater, men ingen frukt, och jag kände mig nöjd och mätt och jag hade ingen sockersug och jag mådde faktiskt bättre rent psykiskt av det. Så jag kommer nog börja äta lite mer kolhydrater, alltså kolhydrater av den rätta sorten, men skippa frukten. Så får vi se hur det går helt enkelt. Förhoppningsvis så får jag bukt med sockersuget. Och som sagt, även om jag har varit sugen på socker så har jag avstått. Det är inte så att jag har trillat dit eller någonting sånt. Jag har avstått, alltså jag har gjort det genom vilja, genom mitt huvud. Jag har sagt nej till mig själv. Men det är jobbigt att hela tiden behöva säga nej när man är sockersugen. Då är det bättre att bli kvitt det där sockersuget om det går. Så vi får se. En annan grej som jag ska vara väldigt försiktig med nu, det är att inte köpa hem bröd eller knäckebröd, för att jag blir helt galen och kan gå helt bananas och sätta i mig en hel förpackning. Så jag köper inte hem någonting av det där. Är jag ute och äter och får bröd till så kan jag äta det ute om jag vill, men inte hemma, för att jag blir triggad av det och ja, jag vill inte utsätta mig för sådana saker helt enkelt. Och jag tycker inte man ska vara rädd att inte köpa hem grejer som triggar en, för att som sagt, är det ett problem så är det ett problem, och det är ett problem för mig, och jag väljer att inte köpa hem sånt eftersom varken jag eller min sambo äter bröd. Ja, vi har hemma och har aldrig haft hemma egentligen. Jag har bara köpt när jag skulle äta det, men det funkar inte, tyvärr. Sen finns det en annan grej. Jag har alltid haft problem med att jag samlar på mig väldigt, väldigt mycket vatten, vilket resulterar att jag springer på toa hela nätterna, jag får dålig sömn, jag känner mig uppsvälld och jag har varit och mätt mig flera gånger på Tanita-vågar och alltid så har jag för mycket vatten än det som jag ska ha. Så jag ska bli lite mer försiktig med saltet, inte översalta maten och försöka inte salta maten alls om det inte behövs, och även undvika produkter som innehåller helt enkelt för mycket salt, eftersom jag äter mycket vegetariska och veganska halvfabrikat. Så där ska jag kolla på förpackningar så det är inte för mycket salt per 100 gram helt enkelt. Sen kommer det även bli lite mindre utemat och lite mera hemmamat, eftersom man vet inte vad man får, man vet inte hur de har tillagat det, man vet inte hur mycket olja och salt och annat skit det är i. Så utematen ska bli en liten guldkant i vardagen, inte något som man liksom gör alldeles för ofta. Något som kanske låter konstigt för er, men är inte konstigt för mig, det är att jag ska låta bli med alla storkok. Eftersom jag behöver ingen lunchlådor, då jag äter som sagt yoghurt och müslibär till lunch. Så det är bara middag, jag äter en lagad måltid per dag. Jag känner att där äter jag gärna liksom mina vegetariska alternativ. Problemet för mig blir att när jag gör storkok eller när jag lagar mycket mat, så äter jag mer än vad som är planerat och vad som jag behöver. Jag kan äta flera portioner när det finns mycket mat. Och det funkar inte, eftersom jag vill gå ner i vikt, jag vill komma bort från det här överätarbeteendet. Så jag ska börja äta endast från frysen och endast värma en portion. Eftersom när jag äter mina vegetariska och veganska alternativ, så värmer jag bara en portion
Och det äter jag och sen finns det inget mer, jag går inte och värmer mer. Och då blir jag mer nöjd. Men när det står mat på spisen och det är mycket mat, då tenderar jag tyvärr att äta för mycket. Jag vet att många gör matlådor och tycker det är jättebra med storkok, men för mig funkar det inte och det är inget jag behöver i min vardag heller, för att som sagt, middagen fixar jag varje dag och luncherna behöver jag inte och frukost äter jag inte eftersom jag kör 16-8. Så ja, det är så det kommer se ut framöver. Jag äter fortfarande alla grönsaker, jag kommer äta bär, jag kommer äta mina vegetariska och veganska alternativ. Jag kommer äta lite kolhydrater i form av potatis och ris. Det är det jag tycker funkar bäst. Det jag också vill säga i den här videon är att man ska inte vara rädd för att ändra sig. Och det är jag absolut inte. När jag började min viktresa så förespråkade jag sötningsmedel för att kämpa mot sockersuget, vilket jag upptäckte ganska snabbt funkar absolut inte. Så är det i alla fall för mig, det är kanske inte så för andra, men det är därför jag väljer bort sötningsmedel. Och nu det här med frukt, jag har förespråkat frukt till höger och vänster och hit och dit och det ena och det andra, men jag känner nu att jag ska testa det här. Jag vet inte hur det blir, det kanske funkar, det kanske funkar det inte, så kommer jag väl gå tillbaka till frukten. Var inte rädda att testa nya grejer och var inte rädda att förändra era tankesätt. Lite avslutningsvis, jag fick en fråga på Instagram idag, hur man tacklar sockersuget och hungern. Sockersuget, med facit i hand, nu säger jag bara, det är nog bara ditt huvud som kan hjälpa dig. Att du jobbar med din inställning, att du jobbar med ditt huvud, för att som sagt, det är inte mycket som hjälper. Citronvatten, det är väl det jag fortfarande står fast vid. Jag dricker citronvatten hela tiden, både varmt och kallt. Så det är nog det jag kan säga med sockersuget. Och sen som sagt, köp inte hem, försök inte utsätta dig för sådana situationer där det finns socker. Det är det jag har gjort liksom. Men jag kan ju säga såhär, 99% av varför jag har varit nu sockerfri nästan 3 månader, det är för att jag har jobbat med mitt huvud. Jag har hellre gråtit av frustration när jag inte får äta socker än ätit socker. Och det funkar, tro mig. Men det är fortfarande jobbigt. Det är ju därför jag väljer att göra den här förändringen nu, för att se om det blir bättre. Och sen det här med hunger. En smart människa sa en gång att är du hungrig under en viktnedgång, så gör du något rätt. Och att vara lite hungrig ibland är inte farligt. Jag förstår inte varför folk är så rädda för att vara lite hungriga. Många överviktiga vill inte ens gå ner i vikt för att de är rädda för att vara hungriga. Fattar absolut inte det där. Hunger betyder att i stort sett att din kropp bränner fett. Sen så finns det skillnad på hunger och hunger. För det första så är det kanske inte ens hunger, utan du kan vara törstig eller du kan vara sugen. Drick lite vatten och se. Är man jättehungrig så det kurrar i magen, det känns obehagligt, självklart ska man äta då. Men att vara lite sugen eller vara lite småhungrig, det är en känsla som jag faktiskt tycker om. Och det är en känsla som jag strävar efter, för att det betyder att jag äter mindre än vad jag gör av med. Och vad resulterar det? Jo, en viktnedgång. Så jag dundrar inte på med massa mellanmål så fort jag känner ett litet sug eller någonting. Utan jag äter som jag äter, och är jag jättehungrig så kan jag ta ett mellanmål. Är jag bara lite småsugen så skippar jag mellanmålet, för hur det än är och vad man än säger och vad man än tycker och sådär, jag vill gå ner i vikt och då måste man göra så. Alltså det finns liksom inga andra alternativ. Man kan inte gå runt och tro att man ska gå ner 18 kilo på 11 veckor och vara nöjd och mätt och glad jämt. Det funkar inte riktigt så. Man får räkna med lite hunger, man får räkna med humörsvängningar, man får räkna med att man kanske är lite trött för att man tränar ganska mycket, mer än vad man har gjort förut. Nu tror jag har tränat 6 dagar i rad. Men som sagt, ingen har dött av lite hunger.
Och jag säger bara, drick lite vatten och känn efter. Hur känns det? Oftast så är man bara törstig. Och speciellt om man är hungrig kanske en timme efter man har ätit. Då är det någonting som inte står rätt till. Men jag har gått 5 timmar sedan du har ätit. Då är du säkert hungrig på riktigt. Och då ska du äta. Det blev en lite kanske osammanhängande video. Men allt kan inte alltid vara perfekt strukturerat. Och jag ville liksom bara sätta mig ner och prata med er lite och berätta som sagt lite vad som händer och vad som kommer att hända resten av tiden. Hoppas ni tyckte det här var intressant. Glöm inte bort att prenumerera och följa mig på Instagram, så ses vi och hörs snart igen. Hejdå!